Nu ska vi prata om avrundning och värdesiffror. Och för att göra det så tar vi ett exempel. Vi tänker oss följande. I en mataffär kan man köpa 3 citroner för 10 kronor. Hur mycket kostar då en citron? Då kan man miniräkna om vi vill. Då har vi då 10 kronor delat på 3 citroner. Då får vi reda på hur mycket var citron kostar. Då får vi 3, och så får vi massa 3 här. Och eftersom miniräknaren har skrivit ut så här många decimaler, måste det vara så. Nej, miniräknaren kan inte skriva ut fler decimaler. Det fortsätter faktiskt fler decimaler. Så om vi skriver 10 delat på 3 så blir det 3,3333 och så fortsätter det så hur långt som helst. Så hur mycket kostar det egentligen en citron? Ja, vi kan inte skriva ut alla 3, för då får vi hålla på hur länge som helst. Utan talet måste då avrundas. Och det kan vi skriva på lite olika sätt. Dels kan vi skriva att 10 delat på 3, det är ungefär 3. Och då har vi svarat med en värdesiffra. Vi kan även skriva 10 delat på 3, det är ungefär 3,3. Och då har vi svarat med 2 värdesiffror. Eller kan vi skriva 10 delat på 3, ungefär 3,33. Då har vi 3 värdesiffror. Men då har vi då avrundat beroende på hur många värdesiffror vi har. Och det ska vi prata mer om. Så då har vi vissa exempel på avrundning. Och då ska vi prata mer om värdesiffror. Att avrunda är att ersätta ett tal med ett närmevärde som har ett visst antal gällande siffror, vilket man kallar för värdesiffror. Vi tar några exempel på detta. Här har vi talet 5,3. Då har du 2 värdesiffror. Så både 5 och 3 är värdesiffror. Vad händer om vi lägger på en nolla på slutet? Ja, så blir 5,30. Det är fortfarande 2 värdesiffror på 5 och 3. Men nollan blir också en värdesiffra. Så totalt har vi 3 värdesiffror. Vilket innebär att om man har en nolla efter när man har i decimalform, så räknas det som en värdesiffra. Så nu har alla de här värdesiffrorna. Även om nollan skulle vara placerad mellan 2 tal, så är det då en värdesiffra. Så nu har vi 1, 2, 3 stycken värdesiffror. Ta fler exempel. Här har vi 0,016. Då har vi 2 värdesiffror. Nu räknas nollan inte som en värdesiffra, för det står då framför ettan. Så nu är enbart 1 och 6 värdesiffror. Men ska vi placera nollan mellan 1 och 6, då är det en värdesiffra. Så nu har vi 3 värdesiffror, för det är ju 0,106. Eller om vi placerar nollan i slutet, då är det också en värdesiffra. Så nu är det 0,160, då har vi 3 värdesiffror. Att ha nollan i slutet som värdesiffra gäller då bara när vi pratar om tal som är i decimalform. Av exempelvis talet 1500, ja, då har vi i alla fall 2 värdesiffror, det vill säga 1 och 5. De här 2 nollorna, de kan vara värdesiffror, men det beror på i vilket sammanhang som man har talet. Men vi har åtminstone 2 stycken värdesiffror, så nu räknas nollorna inte som värdesiffror. Av exempelvis talet 1050, då har vi 3 värdesiffror. Eftersom nollan är mellan 2 siffror så räknas en värdesiffra. Men den sista nollan, ja, den är inte en värdesiffra i det här fallet. Så då har vi åtminstone 3 stycken värdesiffror. Har vi då båda nollorna mellan 2 tal, då räknas det som värdesiffra. Och nu har vi då 4 värdesiffror. Så då vet vi vad som menas med avrundning och värdesiffror. Nu ska vi kolla på lite avrundningsregler. Vad de gäller då om man ska avrunda ett tal? Om siffran efter avrundningssiffran är mellan 0 och 4, då behåller man avrundningssiffran. Och om siffran efter avrundningssiffran är mellan 5 och 9, då höjer man avrundningssiffran ett steg. Men vad menar du med då avrundningssiffran?
Vi ska ta några exempel. Första exemplet ser ut på följande sätt. Avrunda talet 43,72 till heltal. Eftersom vi ska avrunda till heltal, det innebär att heltalet i det här fallet 3 är vår avrundningssiffra. Och då kan vi sätta ett litet streck bakom den. För det är det bakom som vi ska kolla vad vi ska avrunda avrundningssiffran till. Så då har vi 43, det är heltal, och så 0,72. Och det blir då ungefär, och så ser vi att siffran efter avrundningssiffran är 7. Och då höjer vi avrundningssiffran ett steg. Så det blir då 44. Vad till exempel? Avrunda talet 43,72 till 3 värdesiffror. Och då går man från vänster. Det här är en värdesiffra. Här är en till värdesiffra, då har vi 2. Här är en till värdesiffra, där har vi 3. Så det är 7:an nu som är vår avrundningssiffra. Då kan vi sätta ett streck efter 7. Och kolla, vad har vi för tal här? 2, ja, det innebär att avrundar vi neråt. Det innebär att vi håller avrundningssiffran. Så det blir ungefär 43,72. Och då har vi avrundat talet till 3 värdesiffror. Vi tar ett par exempel till. Avrunda talet 14528 till tusental. Då kollar vi, vart har vi tusental? Jo, det är ju då här på 4:an, det är ju tusentalet. Det är vår avrundningssiffra och då sätter vi ett streck efter det. Och då får vi kolla 5. Det innebär att vi ska höja avrundningssiffran ett steg. Så det blir ungefär 15. Vi höjer 4:an till 5. Men vad gör vi sen då? Jo, sen sätter vi nollor efteråt. Sen har vi avrunda till tusental. 15 000. Och sen tar vi till exempel avrunda talet 0,0102 till 2 värdesiffror. Och då måste vi kolla på vart har vi våra värdesiffror. Ja, 0. Om det står först, det är ingen värdesiffra, utan 1 är en värdesiffra. Och 0 står ju mellan 2 stycken tal, så det är en värdesiffra. Alltså har vi nollan som vår avrundningssiffra och då sätter vi ett streck efter den. Och då ser vi att 2, ja då ska vi behålla vår avrundningssiffra. Så det här är då ungefär 0,010. Och då vill vi svara med 2 värdesiffror.